Det är snart lastat färdigt. Det är lite grann kvar. Men vi ska få in det också. Och sen ska vi åka tala fast det medborgarhuset är. Lennarts gamla gitarren från 70-talet. Den är riktigt straffad. Jo, den var alldeles utsatt. Så här är det när man är kapellmästare i The Flashman och har hand om allting. Då får man plocka in allting själv. Har man lite tur så får man hjälpa sin son. Sen kommer de andra divorna på plats när vi ska spela. Som väl är så hjälper de till att plocka upp också. Yeah.
Tackar.